hallå, nästa. Den är lite kursiv den som du såg där. Det. Aj! Moisi, Korea, Kaisi. Maria, Maria, Moisi. Korea, Korea, Kaisi. Maria, Korea, Kaisi, kom! Maria, Korea, Kaisi. Maria, Korea, Kaisi. Svea, flaggan står där och brastar. Korea, Korea, Kaisi. Maria, Korea, Kaisi, kom! Maria, Korea, Kaisi, kom! Vi ska se om vi har packat med rätt saker nu, hörru du. Ska vi sitta? Vad har du packat ner? Någon som vi alltid måste ha med oss, vart vi än åker, vart vi än är, vilket väderstreck vi än tar, vart vi än ber oss, så kan vi inte åka utan henne. Det vet du. Det vet du. Men vad gör en häst på sjön? Ja, men hon måste ha med sig, vad heter den här? Lilla gubben. Och varför ska du ha en apa på sjön? Därför hon måste alltid ha med sig herr. Och vem är hon som vi pratar om då? Som vi alltid måste ha med oss? Pippi! Hon tvekade inte att inte vara med på denna invigning idag. Så vi får väl helt enkelt börja med Pippis melodi. Kan hon sitta där? Ja, det kan hon. Yeah! Här kommer Pippi. Långstrump, tjola upp, tjola hej, tjola hoppsan sa. Här kommer Pippi Långstrump, ja här kommer faktiskt jag. Har du sett min apa, den söta fina lilla apa? Har du sett herr Nilsson, ja för han heter faktiskt så. Har du sett min villa, med villa ville kulla villa. Vill och vill du veta, varför villan heter så. Här bor ju Pippi Långstrump, tjula hopp, tjula hej, tjula hoppsan sa. Där bor ju Pippi Långstrump, ja där bor faktiskt jag. Det är inte illa för jag har apa, häst och villa säger hon. En kappsäck full med pengar är också bra att ha. Kom nu alla vänner, varenda kotte som jag känner. Nu ska vi leva loppan, tjula hej, tjula hoppsan sa. Här kommer Pippi Långstrump, tjula hopp, tjula hej, tjula hoppsan sa. Här kommer Pippi Långstrump, ja här kommer faktiskt jag. Ja, så är det. Folkets jubel! Att Pippi ville komma med här. Pippi måste alltid följa med. Ja. Då ska vi se vad vi har packat ner under då. Vi sätter Pippi här, Karin. Kan inte hon få sitta lite här på? Nej, jag sätter henne här. Oj. Då ska vi se vad du har packat ner på våran sjörövarresa. Jag har inte packat det. Det är klart du har packat. Nej, det är du. Vad menar du på att, varför har du packat ner såna här? Ja, men vi ska ju på sjön och röva. Vi ska inte städa. Ja, då blev det fel. Det blev helt fel. Helt fel. Jag har då dock ingen lust att städa. Packa ner dem igen då. Ja, vi sjunger en sång om vi inte vill städa idag. Ja. Inte det här skeppet i alla fall. Vi sjunger om en låt. Mors lilla lat, hon sa. Du må tro jag jobbar bra. Men fast det vet du vad, inte just idag. Vi ska ju leka här idag. Mors lilla lat, hon sa. Ingen kan så bra som jag. Men tycker du som jag, tycker du som jag, så jag gör det en annan dag. Tra-la-la-la-la-la, imorgon då ska jag knoga hela Guds långa dag. Ja, oj, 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 vad jag sa gno, jo, för en mors lilla lat, hon sa. Ingen kan så bra som jag. Men tycker du som jag, tycker du som jag, så jag gör det en annan dag. Tra-la-la-la-la-la, imorgon då ska jag knoga hela Guds långa dag. Ja, oj, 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 vad jag ska gno, jo, för mors lilla lat, hon sa. Ingen kan
Tycker du som jag, så gör jag det en annan dag. Tycker du som jag, tycker du som jag, så gör jag det en annan dag. Yeah. Du måste upp dit nu, Åsa. Måste jag upp dit nu? Jajamän. Varför då? Vi har ju en sån himla bra låt. Jaså du, vad är det för låt? Om en sjörövare. Jaha. Vad är det för sjörövare då? Du är redan på väg, perfekt. Ja. Om en sjörövare som åker på sin sjörövarbåt, sitt sjörövarskepp, yeah. Och rövar och tar. Jajamensan. Det är bara att den där sjörövaren som vi brukar sjunga om, han har ju det där problemet. Han fattar ju ingenting. Va? Han fattar ju inte att han inte borde åka på sjön och röva och ta. Sant, sant, sant. Inte bara för att det är olagligt och taskigt, utan han har liksom en annan åkomma. Han är ju sådär sjösjuk och ja, han är sjösjuk och han kräks varenda dag. Men vi får väl ta och berätta om honom nu då. Och då kan du vara han. Ja, okej. Okay. Ja, okay. Så får du må illa och kräkas. Kräks inte bara på Pippi här, utan... Nej, fel. Någon får komma med en hink här, tror jag. Jättejobbigt att stå här. Sjörövare är inte lätt att vara. Nej. Och du aktar dig Pippi, annars kanske det händer någonting tokigt här. När jag ska stå här och vara en riktig sjörövare. Sjörövare Fabbe, farfars far. Ja! Hjälp, jag ser ingenting! Nu ser jag. Far och far, tjoa hade lite. Ja. Sjörövar riket passar bra. Är det bara att röva och ta? Åh, det sa Fabbe. Ja, det gillar ju jag. Tjoa hade lite lej. Ja. Men då, vad står på? Just det, Fabbe. Blek och grå. Oj då. Vet jag alla. Sköra Fabbe. Han är min sanne husarnes far. Ja, det är jag. Men du är ju sjösjuk alla dagar. Tjoa hade lite lej. Kan ni vifta allihopa? För det blåser det. Stormen ryter och åskan går. Havet brusar och seglen slår. Ner i kajutan Fabbe går. Tjoa hade lite lej. Kräks och svär mår inte bra. Nej, bättre väder, det vill jag nog ha. Annars har Fabbe, eller slutar ju jag. Tjoa. Oj. Men då, vad står du på? Oj. Plötsligt blev du då. Vad du skriker. Oj. Det är något ingen människa förstår. Varför alltid så yla jag mår. När bara båten guppar och går. Tjoa hade lite lej. Sjörövar Fabbe, farfars far, är min sanne sjösärdeles kar. Men han är sjösjuk alla dagar. Tjoa hade lite lej. Tjoa hade lite lej. Tjoa hade lite lej. Hej och hoj! Oj. Den passar alltid så jättebra. Ska vi ta lite kamp? Ska vi se. Nej, rädda mig! Hjälp! Vi ska ju inte hålla på med det här nu. Nej, det är otäckt. Nej, det är otäckt. Det är jätteotäckt. Vet du vad en sak? Nej. När man åker båt, ja, så är det massa människor på. Jaha. Men det finns fler figurer och varelser på en sjörövarskuta. Men det finns ju möss. Möss. Säkert. Ja, då har vi en mus har vi där. Jättefint. Men det finns andra läskiga saker. Som vad då? Det rör igen. Massa med läskiga saker. Har Anders koll? Såna här. Som klättrar.
Va? Vadå? Finns det spindlar? Är ni med? Och på båten? Hur många spindlar som helst. Då törs inte jag åka med. Imse vimse spindel klättrar upp för trån. Ner faller regnet, spola spindeln bort. Upp stiger solen, torkar bort allt regn. Imse vimse spindel klättrar upp igen. De är inte så läskiga. Alla vuxna får också göra så här. Så barnen kan göra ännu mera. Säg till era mammor och pappor och mormor och morfar och farfar och farfar och allihopa. Ola. Imse vimse spindel klättrar upp för trån. Ner faller regnet, spolar spindeln bort. Och avstiger solen, torkar bort allt regn. Imse vimse spindel klättrar upp igen. Rädd för spindlar. Är det någon mer som är rädd för spindlar här? Ja, men... de säger att man inte ska vara det, för de talar om att om man ser en spindel betyder det tur. Att spindeln liksom spinner livets alla trådar. Det låter ju jättefint, så är det säkert. Men jag förstår att du är rädd för nästa låt. Vad är då då? Då blir det ännu läskigare djur. Jaså, vad tänkte du nu då? Det finns ju massa med läskiga djur i vattnet. Jaha. Nu ska vi ut och åka båt. Och där kommer vi se fiskar som är både snälla men läskiga. Jaha. Mm. Japp. Okej. Okay. Hajar, ja. Oh. Hajar. En kulen natt, natt, natt. Nämen. Min båt jag styrde. Oj, jag väl. Och havet vågade, vågade våg så skummet i det. Och vart jag sågade, sågade, såg på havet vågade, vågade våg. Långt in i djupet, putt, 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 putt. En fisk jag såg och det var du. Trestämmigt. En kulen natt, natt, natt. Min båt jag styrde. På havets vågade, vågade våg så skummet yde. Och vart jag sågade, sågade, såg på havets vågade, vågade våg. En ner i djupet, en fisk jag såg och det var du. En kulen natt, natt, natt. Min båt jag styrde. På havets vågade, vågade våg så skummet yde. Och vart jag sågade, sågade, såg på havets vågade, vågade våg. Långt ner i djupet, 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 djupet. Jag såg en haj, aj, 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 aj. Där kom hajen. Ja, där kom hajen du, Karin. Att vi ska sjunga klappa händerna. Jag klappa händerna. Vi kör klappa händerna. Pippi kan leda den sången. Ja. Är ni med på det? Klappa händerna när du är riktigt glad. Klappa händerna när du är riktigt glad. Du kan också glädja andra som på denna jorden vandrar. Klappa händerna när du är riktigt glad. Knäpp med fingrarna när du är riktigt glad. Knäpp med fingrarna när du är riktigt glad. Du kan också glädja andra som på denna jorden vandrar. Knäpp med fingrarna när du är riktigt glad. Stampa fötterna när du är riktigt glad. Stampa fötterna när du är riktigt glad. Du kan också glädja andra som på denna jorden vandrar. Stampa fötterna när du är riktigt glad. Slå på dina knän när du är riktigt glad. Slå på dina knän när du är riktigt glad. Du kan också glädja andra som på denna jorden vandrar. Slå på dina knän när du är riktigt glad.
Får vi höra nu i torgpark, eller här i strandparken, alla som ropar hej hej? Säg hej hej till vännen din som sitter där. Hej hej! Säg hej hej till vännen din som sitter där. Hej hej! Du kan också glädja andra som på denna jorden vandrar. Säg hej hej till vännen din som sitter där. Hej hej! Gör nu alltihop när du är riktigt glad. Knäpp, knäpp, stamp, stamp, slå, slå. Hej, hej, gör nu alltihop när du är riktigt glad. Hej, hej, du kan också glädja andra som på denna jorden vandrar. Gör nu alltihop när du är riktigt glad. Hej, hej! Merja Moisi, vilket gäng! Merja, Merja Moisi, korja, korja, kajsi. Merja, korja, kajsi, kom. Merja, korja, kajsi, kom. Är det inte dags för lite tal nu? Blodsvälte, Karin. Är det dags för lite tal nu? Ja, det är det faktiskt. Johan går. Som en sjörövare ska. Jo, han går som en sjörövare ska. Han ser ut som en sjörövare ska. Med en kropp som en sjörövare ska. Och han... Kapten Vitskägg, säger han nu faktiskt, hörru du. Ja. Och sen har vi... Du har inte något ljud. Men han har ju en papegoja. Han har ingen papegoja med. Han kan få en apa istället. Det går bra. Du får en apa på axeln. Kan du hålla den? Ja, jag håller den åt dig. Så. Sen har vi ju faktiskt kapten Rödskägg som sköter ljudet här idag också. Så att... Ja, vi tackar syster Anna K så mycket för den fina underhållningen. De är värda en stor applåd, tycker jag i alla fall. Tack så mycket. Ja, jag heter då Johan Kalle och är ordförande i kultur- och tekniknämnden och fått den här stora äran att få inviga den här lekplatsen. Fast det är inte jag som ska inviga den, utan det är en annan, mycket viktigare person som ska inviga den. Ni är alla hjärtligt välkomna, och då speciellt till barnen. Barnen är mest viktiga i den här invigningen. Och då är det till den här nya tillgänglighetsanpassade lekplatsen. Och den ersätter ju den förra som också var anpassad borta vid Sjöängen som vi var tvungna att flytta på. Ett stort tack till alla som har gjort det här möjligt. Allt ifrån kommunens personal till de som har byggt upp den här platsen. Lekplatsen är då till hälften finansierad med pengar från medel som är avsatta för tillgänglighetsarbetet. Och den andra är som en ren investering. Den är byggd för barn. Och när man säger att den är byggd för barn, då menar vi alla barn. Alla barn ska kunna komma hit och leka. Nu ska vi inte hålla på och prata längre. Nu ska vi inviga det här. Och då är det dags för mig att be Melinda. Fyrfallet är för Oden 2. Ja. Ja. Hon lever. Hon lever. Hipp hipp. Hurra. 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 Kör nu alla barn. Lek på. Ja. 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 Ja